Disney Junior presenterar Vampirina, magiskt ögonblick. Det är Vampirinas första dag på sin nya skola. Och hon är väldigt förväntansfull, men också lite nervös. Så, får jag se ett stort leende? Inte Flattermus! Där fick vi nog till en bra en! Så, nu skriver vi ut den. Nu blev allting plötsligt mycket värre! Wow! Kolla det här grymma rymdskeppet! Ett sånt tänker jag rita på bildlektionen. Min bild skrivs ut! Kan jag också få se det där rymdskeppet? Nu skulle vi rita din katt. Jo, men det skulle bli en rymdbild. Med en kramgo med en alienkisse på Mars. Okej. Åh nej! Jag kan inte ha den här bilden. Jag var så uppspelt inför min första dag. Nu längtar jag bara tills den ska ta slut. Jag kommer aldrig passa in i den här klassen. Hur var din första dag, älskling? Den var som en solig dag i Transylvanien. Åh nej! Vad jobbigt! Det var jättehemskt. Jag lyckades inte med någonting. Det var säkert inte så farligt. Jag blev fladdermus. Verkligen inte bra. Starkt ljus skrämmer många vampyrer. Titta bara på farbror Dieter. Din pappa har rätt, V. Du skulle ha sett gamle Dieter förr i tiden. Så fort din kamera blixtrar till blev han plötsligt fladdermus. Det är därför de flesta vampyrer låter måla ett porträtt. Men alla satte upp sitt foto på klassträdet. Om inte jag ens ska ta en bild blir jag aldrig en riktig medlem i klassen. Jag kanske inte borde gå till skolan alls. Åh, min lilla fladderfia. Vad ska vi göra? Gör ni det? Jag ordnar det här. Hej, V. Jag var rädd att du inte skulle komma tillbaka till skolan. Pappa säger alltid, försök och försök igen. Så nu är jag här. Bra, för jag har en överraskning åt dig. Jag visste inte vad jag skulle ha för konstprojekt. Men så igår så fick jag en perfekt idé. Är din idé lika cool som min supergrymma alien-tavla? Inte direkt. Jag målade ett porträtt av min nya bästa vän. För vi är speciell för mig. Jag älskar den. Magis, igår, kan jag ta Poppys målning och sätta upp på klassträdet? Jag har ju kameran redo här om du vill ta ett nytt foto. Nej! Okej. Om du vill använda Poppys bild så är väl det okej. Jag tror att skolan i Pennsylvania kommer bli jättebra. Att vara ny i skolan är läskigt, även för en vampyr. Men med hjälp från sina vänner klarar V vad som helst. Håll utkik efter ännu ett magiskt ögonblick och du kan se Vampirina på Disney Junior.